Egentligen var allt den franske kejsaren Napoleon den tredjes fel. Ryktet om att han snörade på sig skridskor och gav sig ut på isarna vid Bolognskogen spred sig snabbt över Europa. Intresset för skridskoåkning ökade något enormt i de högre samhällsklasserna under 1800-talet. Även vår kung, Oscar den andre, påverkades av mordet och lät 1882 uppföra en skridskopaviljong vid vattnet där du står nu. Den vackra paviljongen som byggdes i tidens romantiserande stil med stora fönster hade tre syften. Den var klubblokal och omklädningsrum för den kungliga skridskoklubbens medlemmar. Men den var även till för att, citat, bereda icke-åkande damer tillfälle att åse åkningen utan att utsättas för kylan från isen, slut citat. Som dekor ser man korslagda skridskoskenor i sköldar på fasaden. När intresset för skridskoåkning svalnade i början av 1900-talet upplöstes Kungliga skridskoklubben. Paviljongen övertogs av Kungliga segelsällskapet som sedan tidigare fått använda anläggningen sommartid. Skridskopaviljongen byggnadsminnesförklarades 1993 och har återställts av Statens fastighetsverk till sitt ursprungliga skick.